Det som händer just nu på väderfronten i alla fall är att det är svinkallt. Ja, det är det. Och det känns kallare om man läser upp på sin termometer. Så nu ska man inte lita på vad termometern visar, för den visar inte hela sanningen. Aha. Det går rykten om att det kan bli en nationell isvecka, Ulrika. Vad ja, är det? Berätta. Det är en hel vecka i sträck när vi har nationella isdygn. Det vill säga att temperaturen ligger under nollan både under dagarna och även under nätterna. Och vi är nära nu ett nytt säsongslägsta. -39,6 har GL sjunkit till. Och det ska ner under -39,8. Det är nästan 40 minus i södra Lapplandsfjällen. Där är det myggfritt. Ja, det får man väl säga. Men som sagt, isfritt dock. Och det snöar. Vi har snökanoner. För den här kallluften rasar in över oss och tar den upp fukt ut över Östersjön. Och isfria hav, bottenhavet. Då bildas sådana här stråk. Man ser att det blir som linjer med snöbyar. Och själva fysiken för det är att vi har ju då isfria hav som håller en temperatur på några plusgrader. Så kommer den här kalla luften som kanske har en temperatur på 20-25 minus i det här fallet. Och då åker den här varma luften, fuktiga luften upp där och det genereras och bildas moln och snöbyar som åker in och släpper ifrån sig. Så det är egentligen Östersjöns vatten vi får in över land. Som vi pratar inte om konstsnö, nej. Nej, det här är sjövatten kan man säga som kommer ner som snöflingor. Rejäla mängder kan det komma. Idag Östersjölandskapen, Norrlandskusten, Östra Svealand och imorgon. Alltså jag är lite orolig för de här stråken. Det kan bli rejäla mängder. Snö. Ja, Östersjövatten som ramlar ner över oss. Det blir säkert perfekt för alla som är sportlovslediga. Ja. Kanske lite för perfekt, jösses vad kallt det är. Ulrika kom in på jobbet i morse och sa, hörni, imorgon, passa er, då blir det kallt. Ja, det blir tack det. Snälla.